Ja, hej! Nu var det ett tag sedan, men det har dykt upp en låt i mitt huvud och fingrar. Och jag vet inte vad det är för låt. Det känns som en Rättvikslåt, kan vara lite Pers-Olle eller Pers-Erik. Den går i D-dur, som så många andra låtar. Och den innehåller lite teknik, alltså lite stråkplanering, och andra reprisen börjar i tredje läget, så att jag misstänker att den här låten är inte särskilt ofta spelad. Man blir ju så bekväm i första läget. Så låtar som går upp i tredje läget, nja. Men vi gör ett försök. Thank you.
alltså högt upp på stråken och ett studs. Och så en löpning. Och så högt upp på stråken. Kanske inte du. Där vi var uppe i läge, då tar jag, alltså då tittar jag där jag slutar, tänker ett streck rakt över och så tar jag A-et, det där A-et, lite för lågt och så glider jag upp. Som en operasångare eller sångerska som ska ta höga C. Då börjar de lite för lågt och så där. Nej. Studs. Löpning. Högt upp i stråken. Studs. Kanske dubbelgrepp. Och så en löpning. Sen ett lågt A som glider upp. Ja, det där var ju lite falskt, men det var lite bättre. Thank you.
Så minns jag den låten. Och om jag minns rätt eller fel, det vet jag inte. Och det vet ingen annan heller. Så tack för det.